A bizarre sighting for football fans during Sunday night's game between the New Orleans Saints and the Indianapolis Colts. An NBC sports camera caught what seems to be a UFO in a beauty shot coming back from a commercial break when the video is slowed down. What looks like some sort of lit up object can be seen in the sky behind New Orleans' St. Louis Cathedral. Now, we'll let you decide whether this counts as a UFO sighting, but the mystery remains as to what those lights actually were. Oh mein Gott, was ist das? Sowas habe ich auch noch nie gesehen. Unglaublich. Banor korsades så att säga, så såg vi också att den var rätt stor bojen och att det stod Kärringön Kristina på bojen, och då förstod vi att det var fiskebåts eller nätboj som den hade fastnat i, och så skojade vi om att det var kanske kunde varit en ubåt då. Ja, det var alltså mitt under seglingsturen när Malin Korander och hennes man var ute på havet med gamla goda vänner som de gjorde den märkliga upptäckten. Malin trodde först att det var en tumlare som fastnat i bojen, men allt eftersom att den kom närmare började hon ana att det var något helt annat som befann sig under vattenytan. Men vi tyckte att det verkligen, det såg skumt ut. Vi har tittat flera gånger på filmen och tycker att det ser inte ut som en synvilla, men det är svårt att avgöra. Allt utspelade sig en tidig förmiddag den 4 september i år, cirka 2 sjömil väster om Måseskär utanför Kärringön på västkusten. ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนครับพี่น้องครับเ
เหมือนมีอะไรจะลงมาในนี้